Nej, jag tycker det är nice med havet för att man kan shredda loss överallt. Min båt ligger vid kajplats 224. Jag köpte Havanna under andra världskriget av det ryska flygvapnet för 900 000 dollar. Här är rodret och den är förstklassigt utrustad. Ja, här är hytten. Här sover jag kvällarna. Sen här har vi köket. Jag lagar min mat och välling. Här anropar jag om jag skulle hamna i sjönöd eller något annat. Ja, Vanna var ju med och grävde tillsammans. Jag skulle följa med mig med den största. Nej, pirater! Land ahoy! The ship is out! Nej, det är ute på obevakat vatten. Arg! Seize the ship! Kill the captain! Zarg! Thank you.
I'm up, boys. What feast night. You're coming with us. Tie him down. Blindfold to me. Blindfold. Help me with this. Sit your ass down, bitch. The ship is ours! Ni ska få betala för det här. But what should we do with the sailor? We'll kill him. We'll cook him. We'll make him walk the plank. Arr! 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 Feed him to the fishes. Go! Darkest clubs for pushing ahead of the day.